Tack Jesus. Och medan folket samlas här i salen ska vi bara få tacka Herren, komma i hans närvaro. Vi tackar dig Jesus, varmt välkomna hit allihopa, ni som är här och ni som tittar där hemma. Och vi lyfter våra hjärtan och prisar Herren, han som är stor. Jesus, all ära tillhör dig. Jag tror bandet kan komma upp här. Då sjunger vi tillsammans till Herren. Vi har haft just en härlig fest ute i kaféet här. Och nu fortsätter festen. Tack Jesus. Vi vill ge dig ära. Och till Jesus, du är stor. Ingen annan
för dig. Vi älskar dig. Vi älskar dig, Jesus. Du är stor och underbar. Vi ärar dig. Vi prisar dig. Vi tillber dig. Och vi lyfter våra hjärtan till dig. Du är den levande Gud som har segrat. Som har sänt sin son för att du så älskar oss. Vi är här inför dig, Herre. Vi ger allt vi är och allt vi har till dig. Åh, Jesus, du är stor. Halleluja. Arya vananando via. Morana se. Kiria mandoro lananana e arono. Du är här, Jesus. Du är den enda sanna levande Gudens son. Genom min ande är du här. Och vi böjer våra hjärtan inför dig. Du som uppfyller mer än alla våra förhoppningar och förväntningar. Vi är så trygga att få ge våra liv till dig idag. Den här festdagen när vi firar dig och vi firar vår älskade pastor Linda Bergling. Och vi tackar dig, Jesus, för allt det du har gjort. Vi ger dig all ära. Vi bara prisar honom just nu. Lyft din röst och prisa honom i nya tungor. Bara sjung ut. Och du är stor, Jesus. Tack för allt det du har gjort. Och låt det bli en mäktig ström här. Bara fylla dig. Tindor och damandor. Ja, bara la la la. Ja, la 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 la. Ja, la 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 la. Ja, la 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 la. För han älskar dig. Han ser dig just där du är just nu. Så ser han ditt hjärta. Han ser ditt liv. Han ser dina behov. Han ser precis vem du är och vad du behöver. Bara fortsätt. Lyft ditt hjärta. Och älska honom, älska honom, älska honom. I all evighet ska vi få älska Jesus Kristus, Guds lamm. Andra la bana shiana mandoria la bastodoria rana aduna. Ia la la na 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 si ba. Sjung med ni också. Ingen annan är som du, för du är stor. Ingen några under stor. Ingen annan är som du. Jesus, ingen är som du.
det känns som att Herren överraskade oss lite, men jag upplever denna sak från hans ande, att han söker ditt hjärta just nu. Att om du finns här eller där hemma som ännu inte har bjudit in honom som din Herre och din frälsare, så har du chansen nu. Han är underbar. Han är stor. Han är mäktig. Han är mäktig att frälsa dig, var och en som tror. Han är mäktig att förvandla ditt liv när du väljer att i ditt hjärta bara lita på honom. För det är det vi firar idag. Vi firar Jesus. Och vi firar hans trofasta tjänarinna, vår pastor Linda Berling, som fick möta hans kärlek. Och det har förvandlat hennes liv och mångas liv. Och det kan förvandla ditt liv idag. För Jesus Kristus, han dog för våra synder, men han är uppstånden från de döda. Jag tror att han knackar på ditt hjärta just nu, bara med en stilla kärleksfull röst. Och då säger du till honom: kära Jesus, kom in i mitt hjärta. Förlåt mig alla synder. Tack att du redan älskar mig. Jag vill vara Guds barn. Jag vill, Jesus, att du ska vara centrum i mitt liv. Om du bjuder in honom i ditt hjärta, så kommer han. Och du blir frälst. Du får ett evigt liv tillsammans med Gud. Så tack, Jesus. Vi tackar dig här. Tack, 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 Jesus. Tack, Jesus. Bara stå kvar en stund till. Det är ett heligt ögonblick. Jag känner att han fortsätter att söka några hjärtan. Han söker några. Det är mer jubel i himlen när en syndare omvänder sig jämfört med 99 rättfärdiga. Det är sån glädje för Faderns hjärta när vi kommer till honom. För han älskar oss. Tack, Jesus. Och vi bara dricker in djupt av den glädje det är att vara frälst. I all evighet ska sången ljuda att vi har fått våra synder förlåtna, att vi tillhör Gud, att vi tillhör dig, Jesus. Du Guds lam, du som är värdig all ära, all lov, all pris. Halleluja! Åh, vi älskar dig, Jesus. Om du är tacksam till honom, så bara uttryck din tacksamhet. Som tvår mig vid
tar emot dig. Vi tackar dig Herre för att du är här ikväll. Vi tackar dig för din närvaro här. Vi är samlade tillsammans och det står att det är två eller tre eller fler, vi är långt mer än tre är tillsammans Herre, så är du närvarande. Vi tackar dig för din närvaro här ikväll. Vi vill inte leva, vi kan inte leva utan din närvaro Herre. Tack för att du är här mitt ibland oss Herre. Tack att vi får ha en festdag inför ditt ansikte Herre. Där vi får fira pastor Linda och pastor Gunnar och deras gemensamma tjänst Herre. Men också få fira och få ära dig Herre. Det är vårt främsta mål här ikväll, att vi vill hylla och älska och ära dig. För det är också vi vet att pastor Linda gör allra bäst Herre, det är att hon älskar dig. Och vi älskar dig Herre. Vi vill ära dig. Vi vill ge den här kvällen också till dig Herre. Vi vill ge dig all ära här ikväll. Så tack för din närvaro. Tack för att du möter varje hjärta här ikväll. Den som möter dig varje dag eller den som kanske aldrig har mött dig Herre. Och jag ber för de som kollar hemma på Kanal 10 och Television Sverige att ni ska få ett starkt möte med Jesus den här kvällen. Du som sitter där hemma och kanske aldrig mött Jesus, du ska få möta honom ikväll. Han står redo och han vill möta dig. Så gör dig redo för att möta honom ikväll. För att allting som vi kommer att visa här som Eva Linda har gjort i sitt liv, det är ett tecken på vad Gud gör. Så hon är frukten av vad Gud kan göra. Och många av vi är frukten av vad hon har lagt ner sitt liv till. Så det här är en kväll där vi ärar dig, pastor Linda. Men också självklart Jesus. Hon kastar äran uppåt. Ja. Så vi ska börja kvällen med att få se ett bildspel här ikväll. Det blir väldigt många videos och många bildspel. Men det blir härligt att se från jordens alla hörn som vill gratulera pastor Linda. Så vi börjar med det bildspelet. Varmt välkomna hit.
and see tears of unending pain. I watched as war-torn nations treated life with such disdain. My heart grieves to know that these haven't come to understand that I suffered for their sufferings and died that they might live again. So take my healing to the nations, bind their broken hearts with love. Stretch my hand through our creation, with this message show my love, that I came to bring light in the darkness, and bring joy where there once was pain. Take my with love. For the feast, they are ready for harvest, but the laborers, they're so few. Countless millions still that I want to fill, but the task isn't mine to do. I gave you my commandments, go and free, preach good tidings of love, that I finished it all, Calvary, and their healing's already been.
Ja, fantastiskt. Det var ändå bara en glimt. Anita Rickardsson som har gjort den här fina filmen sa det här var, det finns så mycket mer bilder. Hon fick välja en glimt. Men det var härligt att se. Jag ska hålla en liten inledning. Det är ju ändå ett kvällsmöte. Så vi behöver några bibelord att börja med, eller hur? Vi kan gå tillsammans till psalm 89. Och när jag förberedde det här vad jag skulle säga, vad Gud hade på sitt hjärta, inte bara om pastor Linda, men till oss var och en, så är det här med Guds löften håller. Det är verkligen röd tråd tycker jag när man kan se genom Lindas liv att hans löften håller. Han är trofast. Kan du hålla med om det, Linda, att Gud är trofast? Det står så här i psalm 89 och vers 34. Men min nåd ska jag inte ta ifrån honom. Jag ska inte svika min trofasthet. Jag ska inte bryta mitt förbund. Det mina läppar har sagt, det ska jag inte ändra. Och så här är det verkligen med ditt och mitt liv. Han tar inte ifrån sin nåd från ditt och mitt liv. Han sviker inte sin trofasthet. Och det han har sagt till dig, kanske för länge sedan eller kanske nu under veckan, det kommer han aldrig att ta tillbaka. Det mina läppar har sagt ska jag inte ändra, säger han. Sen kan vi gå till Josua 23. I Josua 23 och vers 14 står det så här. Se, jag lämnar nu denna världen och ni vet av hela ert hjärta och hela er själ att inte ett ord har slagit fel av allt det goda som Herren er Gud har lovat angående er. Allt har gått till fullbordan för er. Inget har slagit fel. Jag tyckte också det var ett passande ord för ikväll och se att allt som Gud har talat till dig, Linda, har gått till fullbordan. Än så länge, det är mycket kvar. Han talar fortfarande till henne, det vet jag. Jag tyckte det var så härligt om ni hörde David Prakasam som var här under veckan när han sa, han hade sagt till Gud när han fyllde 60 att nu kan jag gå till himlen, Gud, nu är jag klar. Och så hade Gud ställt honom en motfråga och sagt, vad ska du göra när du kommer till himlen? Du är bara 60. Jag tyckte det var en härlig uppmuntran. Att vi har mycket kvar att göra. Och av hela ert hjärta, hela er själ har ni erfarit att ingenting har uteblivit av allt det goda som Herren har lovat er. Vilket löfte. Och alla de löften han har gett i orden, i ordet, det kommer han att hålla. Och det sista bibelord jag hade som var mer riktat om Lindas tjänst, men gäller oss alla, det är från Habakkuk 2. I Habakkuk 2 och vers 1 står det så här, ett väldigt känt bibelord, men jag ska stå på min vaktpost och ställa mig i tornet. Jag vill spana för att se vad han ska tala till mig, vilket svar jag ska få på min klagan. Och det var här jag tänkte när Linda låg där i skogen, ni kanske har hört historien, när hon la sig på en stor sten i skogen och sa, Gud, vad ska jag göra med mitt liv? Vad vill du göra med mitt liv? Det var hennes klagan. Och Herren svarade mig, han svarade pastor Linda och han svarade dig. Skriv ner synen som han då ger oss och gör den tydlig på tavlor så att den lätt kan läsas. För synen väntar ännu på sin tid. Han skyndar mot slutet och sviker inte. Om han dröjer så vänta på honom, för han kommer helt visst, han uteblir inte. Och det här tycker jag är en så bra också beskrivning på pastor Lindas tjänst och det vi får göra, att när Gud ger oss en syn, kanske en vision, han kanske, någon har profeterat över dig, du kanske har en kallelse på ditt liv, så skriv ner den, ha den i ditt hjärta, för han kommer att föra dig in i den. Och jag är en liten nörd när det gäller texter och sånt, så jag
läste lite fotnoter och sånt där som kan finnas i Bibeln, att där stod det så här: så att den som läste sen kan springa med visionen, står det i fotnoten. Och det tycker jag är en häftig poäng, eller så, del av det. Att man bara inte skriver ner det för sig själv eller så, utan för att andra kan läsa den, ta del av den och springa med den. Och det är vi ju många här som har gjort, Linda. Bland annat jag själv. Springa med visionen du har fått, pastor Gunnar, som du har fått och som församlingen har fått. Så du som har en vision, du som har en dröm, en kallelse, skriv ner den, låt andra få läsa den och spring med den. För han kommer att möta dig, han kommer att styrka dig på den vägen. Amen. Så jag tackar dig, Herre, för att du är trofast. Du är en trofast Gud, Herre. Att när vi får skriva ner våra visioner, Herre, kanske inte på stentavlor eller så, utan få i våra hjärtan, Herre, får du skriva ner din vision som du gjort i pastor Linda. Vi ber, Herre, att du ska skriva ner din vision i vårt hjärta. För där går det inte att sudda ut. Och då är inte du långt bort, Herre. Du är nära hela tiden. Vi behöver inte kalla på dig, utan du är här. Du är med oss, du är trofast. Tack Jesus. Så vi ber också för bönämnena tillsammans. Sträck ut din hand och ditt hjärta. Så jag tackar dig, Herre, just nu för varje bönämne som ligger i den här korgen. Varje böneduk som ligger här, Herre. Jag tackar för att du är trofast, som jag precis har läst, Herre. Du är inte långt, Herre, ifrån. Utan jag tackar dig, Herre, att varje sjukdom, varje brist, Herre, får böja sig i namnet Jesus. Och jag tackar att vi får tala in hälsa och liv, dina lösningar in i varje människa, Herre. Att alla namn ska böja sig för ditt namn, Jesus, över alla sjukdomar, all smärta i människor. Om du sitter där hemma och tittar också, att du har smärta i din kropp eller du lider på något sätt, du har en situation du behöver Guds ingripande, så tackar jag dig, Herre, för att du möter var och en där hemma just nu också, i Jesu namn. Och jag tackar också, det ligger många tacksägelseämnen här, men det var en person som kom och la, jag tror hon la två i tacksägelsekorgen och så en i bönekorgen. Det är en bra fördelning. Får inte glömma bort att lägga era tacksägelseämnen här. Han svarar på bön. Amen. Så, nu vill jag kalla fram vår kära pastor Gunnar. En applåd till pastor Gunnar. Ja, Linda, det här är liksom en högtidsstund som man nästan inte hade kunnat tro att det skulle komma i ens liv. För vi har hållit på ganska intensivt och länge, och vi har startat ungefär i samma miljö, fast på olika håll. Och jag ska läsa ett ord som har varit avgörande för oss då i livet. Det är från Apostlagärningarna, det andra kapitlet, nämligen när den heliga ande kommer. När han utgjutes för första gången. Och då fanns ju inte, vad säger jag, vi på olika håll. Och Linda var den karismatiska väckelsen och jag är på en sida, och vad säger jag, är på Göteborgssidan, och jag var här på östra sidan och mötte den här rörelsen. Vi var båda, så att säga, arbetade i Svenska kyrkan då på den tiden. Och Linda var ju diakonissa och jag var präst här uppe då i Kungsängen. Och så mötte vi den här strömmen. Och längtan efter Gud, den gjorde liksom att vi så småningom alltså började träffas och stöta på varandra. Och ibland så stötte vi på varandra så nära och så plötsligt att vi nästan inte visste att det skedde. Och det berodde på att man var väluppfostrad. Så jag satte igång i ett andligt möte någonstans nere vid Jönköpingstrakten. Och där var också Linda då,
Jag kände inte henne, men jag var på det där mötet och det var några predikanter där som ivrade och predikade om den heliga andes liksom betydelse för det kristna livet. Och i Apostlagärningarna 2 så står det så här, och det ska ske i den yttersta dagarna, säger Gud. Jag ska utgjuta av min ande över allt kött. Och era söner och era döttrar ska profetera, och era ynglingar ska se syner, och era gamla män ska ha drömmar. Se över mina tjänare och tjänarinnor ska jag i de dagarna utgjuta av min ande, och de ska profetera. Man förstår inte vad man läser i allmänhet, och det kan man säga här också. Jag hade ingen aning om vad det här skulle komma få för konsekvenser för våra liv. Men jag läste ju det här och tyckte att den heliga ande verkade vara någonting viktigt och något som man vill bli delaktig av. Och så satt jag där i den här salen och väntade på det här under mötet, att folk köjade fram för att få förbön och hjälp så där. Och så plötsligt så kom det en kvinna. Jag satt ytterst i gången, och kom det en kvinna och ställde sig med högklackade skor rakt på min fot. Det var vårt första möte. Jag var så liksom tveksam, vad gör man med såna här människor som kommer in och ställer sig på det. Och det gjorde oerhört ont också liksom. Så jag hade en ganska vask klack där. Och jag tänkte, ska jag försöka knuffa av henne? Nej, det vill jag inte göra. Så gör man ju inte. Så jag fick övergå till bön. Jag bad gode Gud flytta på henne. Och efter mycket om och men så blev det ju liksom lite rörelse i kön då. Så då gick hon ju av då. Och jag såg henne då lite här och där under det här mötet. Jag la henne på minnet, va, därför att det där skulle jag undvika. Och så satt vi och bråkade liksom en bil till igång till ett möte liksom om någon slags andlighet där. Jag kommer inte riktigt ihåg vad det var, men det är förlåtet och överståndet. Men jag kände att det här hände någonting med det här med den heliga ande. Alltså började beröra liksom också väldigt. Och Linda var ju redan liksom inne i den karismatiska väckelsen, och jag var ju mera liksom i utkanten av den. Men höll på med ungdomsarbete på den tiden, och mina ungdomar började gå på möten där man bad för andedop. Så efter det så började folk i gruppen som jag hade då, ungdomar, att tala i tungor. Och jag tänkte så här, det här går inte, nu rusar de förbi mig liksom så här. Så jag måste nog gå in och hämta lite kraft liksom. Och så åkte jag in på de här träffarna som fanns då för karismatiker. Och då var det så att det där var en begynnelse. Småningom skulle vi åka till Amerika för att liksom se vad det var som pågick egentligen. Det var ju huvudsakligen den här tiden då Kenneth Hagin var liksom i farten, och han hade väldigt ont rykte liksom här i Sverige, och alla var livrädda för honom. Och vi tänkte att vi åker dit och tittar och hör efter vem det är. Och när vi väl kom dit då, till Amerika, visade sig då att vi åkte i samma grupp, Linda och jag. Vi kände ju inte varandra då, utan vi lärde känna varandra då i Amerika istället, och vid den där konferensen som var. Och pratade med varandra liksom om hur vi bedömde situationen som var i Sverige och sånt. Så att allt möjligt andligt det här började spira där. Och det här var väldigt, väldigt, vad ska jag säga, nyttigt att se. Att man ska inte vara rädd för saker och ting i det andliga livet. Man ska ta reda på om det är någonting att ha. För man ska tänka att Gud kommer hela tiden göra saker som du inte känner till, som du inte vet vad det kommer att innebära, som du inte förstår hur det kommer förändra saker i ditt liv. Och du kanske upptäcker att du inte vet allt redan, vilket vi nästan alla har liksom lite grann övertro på, att vi känner ju till alltihopa, så vi kan bedöma allt. Men det kan man ju inte, och jag märkte det här, att det som kom att betyda väldigt mycket hade ju också att göra med frågan om man och kvinna. Och Linda och jag, vi var ju då exempel på varsin sort.
Och då skulle vi liksom ta och försöka komma underfund med det här. Men då märkte vi ingenting. Och åtminstone inte jag, nu ska jag inte säga, tala för Linda riktigt här. Men jag märkte ju inte liksom att Gud sa där i de där verserna på pingstdagen, första pingstdagen, att hans ande skulle falla över allt kött. Så att man kunde predika och profetera och göra under och tecken av olika slag. Över allt kött. Jag tror det liksom, jag tänkte bara det var konstigt att kalla människor för kött. Men man kan säga också att det var konstigt att jag trodde att när det stod allt kött så trodde jag fortfarande vilt på att det betyder män. Över alla män. Liksom. Alltså, jag kunde inte, liksom, jag hade någon slags problem med ögonen. Jag kunde inte se att det liksom stod allt kött, och det allt kött det betyder alla människor. Och sen om jag nu tänker, nu kanske jag övertolkar det här uttrycket, så står det ju liksom i nästa stund då, nu läste jag det här för er bara därför att ni skulle få en chans att liksom höra vad det stod där, men nu ska vi tala om vad det står. Alltså i 17 versen så står det där i andra kapitlet i Apostlagärningarna, och jag ska utgjuta av min ande över allt kött, och era söner och era döttrar ska profetera. Så kunde man lära sig med en enda gång att det innebar inte bara män, utan det innebar män och kvinnor, alla människor, alla slags människor. De som vi kallar för människor, de kunde få del av det här andens närvaro och gåvan att kunna profetera för ut budskapet som så blir som inspirerat och genomsyrat av Guds närvaro och vilja. Så det här läste jag lite grann fram och tillbaka utan att märka så mycket. Men så småningom så kom vi i alla fall att tala om, när vi var i Amerika, pratade lite grann med varandra om läget. Och sedan så fortsatte vi kontakten lite efter det att vi kom hem till Sverige. Då och då så där så passerade Linda, hon var ju resande tjänst också samtidigt som hon var diakonissa. Och hon for runt och talade på olika ställen. Och jag tänkte så här att jag måste försöka förstå vad det här är. Så jag började titta lite grann i skriften och tänka, vad har vi för någonting här som är viktigt? Det viktiga är ju liksom att Gud kallar på människor och tar dem i sin tjänst på olika sätt. Och det är inte en könsfråga, utan det är en kallelsefråga. Och det visar sig att han har ingenting emot att utrusta vem som helst. Utan alla möjliga människor som man kanske tänkte, hur skulle de kunna bli utrustade, hur skulle de kunna bli använda, kunde bli mycket väl använda. Och så här har det fortsatt det här i världen. Och man känner att det här är någonting nytt. Så läste jag liksom i texterna här och så började jag hitta så här exempel på att det finns sådana där kvinnor som är som Linda. Och jag läste om Febe. Och Febe står ju liksom i det romarbrevet, det romarbrevet 18 eller något liknande, nu ska se vad jag hittade sagt. Så var det i alla fall en beskrivning av en kvinna som hade fått betyda mycket för Paulus. Och det där med att han betydde mycket för Paulus, det var någonting som verkligen tog tag i mig. För jag var själv en stor beundrare av romarbrevet och Paulus och hans undervisning. Och när man kunde få möta det här så visade det sig det att han säger så här i 16 kapitlet i romarbrevet. Jag anbefaller åt er vår syster Febe. Alltså det var den kvinnan som han rekommenderade, som är församlingstjänarinna i Kenkrea. Alltså det var henne, hon hade varit ansvarig för den här församlingen som låg i Kenkrea. Ligger liksom längst ut på tippen, en lilla ön där i Grekland. Och så att motta henne i Herren och så som det höves de heliga och bistå henne i allt vad hon har behov och kan behöva er. Ty hon har själv varit ett stöd för många, jämväl för mig, säger jag. Då tänkte jag så här, vad ska jag göra? Jag tror att jag ska försöka backa upp Linda och stötta henne liksom i det livet som jag ser börjar hålla på att öppna sig framåt i tiden. Då kommer att bryta fram nya saker. Och jag ska lyssna på vad hon säger. För att hon har erfarenheter och hon har en speciell ingång till människors hjärtan.
Så att även om jag försökte vara snäll och vänlig och lyhörd och sådär, tjusigt, så hade hon liksom på något sätt det där liksom gratis. Vi andra fick ta oss samman, men hon hade det gratis. Och det var väldigt välsignelse, och därför behövde man höra på vad hon sa om de olika områden. Och jag började bli mer och mer liksom upptagen av och beundrande henne för hennes förmåga liksom att hålla sig både nära Herren och kunna nå in i människors hjärtan med de ord som hon talade. Så att livet blev förvandlat. Och det kommer att leda till så småningom att vi började bli ett par, och vi träffades och åkte på olika grupper, till olika grupper och lärde oss olika saker när det gäller det karismatiska livet, och det här skulle nu förvandlas ordentligt. Sen hittade jag ett exempel till. Det exemplet var om Aquila och Priscilla. Och det står ju i Romarbrevet om dem, och jag ska ta och slå upp det också. Ska det bara det bibelstället. Ni förstår, ibland så krånglar livet till sig. Jag hade åkt till en konferens ett par år innan. Och när jag åkte hem på konferensen och satt, då var någon som skjutsade mig från Öland och så inåt. Och så sa Herren till mig, du ska starta en församling. Och jag invände liksom, jag kände mig så jättesäker. Jag invände mig så här, nej det kan jag inte, jag har inga män. Ja, och jag skämdes inte ett dugg för att jag sa det bara. Jag var inte liksom mera närvarande liksom i det hela. Och det här gjorde liksom att Herren sa då, nej men kvinnor. Och då gick jag hem och tittade runt omkring där. Fanns det några kvinnor som skulle kunna hjälpa mig med liksom det här att vi startar en församling och så här. Och det visade sig att det hade ganska många kvinnor som var kapabla och andliga och starka och målmedvetna. Och jag blev liksom nästan överraskad, men samtidigt glad. Jag tänkte, jaha, ja, och det här var ju liksom... Det var ju inte så länge sedan som det hade varit såna här strider om kvinnliga präster och sådana där saker. Och det hade liksom, det här blev nu en veckaklocka för oss. Och när jag började förstå det här, att det var på det här viset, så började jag också kunna se de exempel som kom. Jag ska avsluta med att bara ge ett exempel för att ni ska förstå att när Linda och jag väl kopplade ihop, så hade vi också tänkt att vi, när vi gifte oss med varandra, så skulle vi också arbeta tillsammans och göra saker och ting i det andliga arbetet ihop. Och det var liksom grunden för det hela, och vi började liksom arbeta, men hon var väldigt, väldigt resande och jag var liksom mera lokalt fast. Så att ni förstår att det är ibland är det inte så enkelt som man hoppas att det ska bli alla gånger. Men här står det i alla fall, efter det här med Febe, så står det i tredje kapitel 16 i Romarbrevet och tredje versen. Hälsa Priska och Aquila, mina medarbetare i Kristus Jesus, säger Paulus här. De har ju vågat sitt liv för mig, och inte endast jag tackar dem för det, utan också alla hedna församlingarna. Hälsa också den församling som kommit tillhopa i deras hus. Så att de hade startat en egen församling tillsammans, det här paret. Och det är liksom, du börjar känna det. Det blir en öppning för vad Gud vill göra. Oavsett hur fast förberedd man har varit, så ser man både att Gud kan använda alla. Och inte bara så som någon slags tradition tillåter, utan också så generöst som Bibeln talar om det. Och därför så blev det öppningar där för oss. Och det har att göra med kallelse, men det jag menar, det är ändå så att det stoppades inte av att man inte hade något stöd för det här, att det inte fanns något exempel på det heller. Så att det här startade med att vi då arbetet, och jag fick med en livskamrat som har betytt ofantligt mycket för mig och som jag har den högsta aktning för. Och som är både vis och kunnig och intressant och jobbig.
hur man än blir, vänder på det. Man blir inte densamma när man är tillsammans med henne. Så därför vill jag bara säga tack för alla åren. Och vi ska överleva fortsättningen tillsammans. Yes. Amen. Jag skulle vilja att pastor Gunnar står kvar här ett litet tag. Jag skulle vilja att du, pastor Linda, kommer upp också. Jag vill att du ställer dig jämte pastor Gunnar. Det går bra. Det går bra. Notera att det är jag som har micken nu. Ja, jag har den också. Ja. Jag heter Janne Björk. Jag är äldst i församlingen och jag ska ge dig ett ord, pastor Linda, först. Och sen ska jag säga ett par ord till. Min dotter, glöm inte min undervisning. Bevara mina bud, ditt hjärta, för det ska ge dig långt liv och många levnadsår och frid. Låt inte godhet och sanning lämna dig. Bind dem runt din hals, skriv dem på ditt hjärtas tavla. Då finner du nåd och gott förstånd och Gud och människors ögon. Förtrösta på Herren av hela ditt hjärta. Förlita dig inte på ditt förstånd. Räkna med honom på alla dina vägar. Då ska han jämna dina stigar, Linda. Det är så här att jag har också jubileum. För 60 år sedan så började mitt liv med Jesus. Då blev jag frälst. Och det var ett äventyr som jag inte visste så mycket om då. Sedan gick det några år, så var Gud så fantastisk i det här äventyret. Så jag träffade min fru. Och då var det ett dubbelt äventyr. Jag lovar. Sen var det så här att för 30 år sedan så frågade du mig, pastor Gunnar, om jag ville bli äldste. Och då är det ett trippeläventyr, jag lovar er. Så om ni gillar äventyr, och så kan jag tala om för er en sak till. Det är att i början är det ett äventyr, så när man tittar bakom då konstaterar man att det var ett tryggt äventyr. Men inte så det känns precis när det pågår. Och jag måste få tacka just därför att nu är det 30 år sedan som jag blev äldste. Och i våras så kallar du mig, pastor Gunnar, för mest äldste också. För det är jag också. Jag har varit med länge. Och det är ett äventyr, mina vänner. Och vill ni ha äventyr, då ska ni vara nära de här två pastorerna. Jag lovar, det händer grejer. Det vet vi många av oss här. Och Linda, hon kommer alltid att säga så här. Och peka ett projekt till. Snälla, kommer Linda att säga. Och pastor Gunnar säga, ja, vi litar på Herren och ber. Och så kör vi. Tack för att jag får vara en del av detta. Tillsammans med hela vår församling. Mycket tacksam för det. Nu får ni gå och sätta. Ja, äventyr, minst sagt. Jag har inte varit här i 30 år, men äventyr kan jag intyga om att det är. Ett roligt sådant. Nu ska vi få höra en solosång med Oscar och Oscar. Eller Ketty kanske det är. Det är Ketty. Välkommen Ketty. Vi ger dem en applåd. Sången så tänkte jag bara vill tacka för inbjudan till pastor Gunnar och pastor Linda, och att en ära att få vara här och fira den här dagen tillsammans med er.
Som många av er här vet så har pastor Linda en väldig betydelse för mig och min familjs liv. Det är ett tecken på en människa som är lyssnar till Guds röst och är lydig på det. Min mamma hade inte lång tid kvar att leva ifrån doktorn. Hon får ett beslut där av doktorn att hon ska ha inte lång tid kvar att leva. Kommer på ett möte, aldrig varit i kyrkan. Kommer på ett möte här, blir indragen av en vän. Och pastor Linda får ett tilltal att det sitter en kvinna här som har de här sjukdomarna. Mamma går inte fram, hon blir rädd för att hon ser att folk faller under Guds kraft. Hon har aldrig sett sånt. Sen så går det ungefär 20 minuter, beskriver mamma det, att hon kommer fram till, pastor Linda kommer fram till mammas bänkrad, plockar upp henne och säger, kvinna, jag upplever att du kom fram. Be för min mamma. Mamma beskriver det som att Guds kraft går igenom hela hennes kropp och vet att hon var helad. Kommer tillbaka till doktorn och doktorn frågar henne, kvinna, vad har du gjort? Vad har hänt? Mamma får predika och berätta om att det är Jesus som har helat henne. Och doktorn säger, det kan inte mer än vara så. Och så därför så har du verkligen en viktig del i våran familj, pastor Linda. Och på så vis, genom att min mamma och min lillebror fick möta Gud, så fick jag möta Gud och resten av familjen. Så en människa som är lydig och säger ja kan leda till så många människor som får möta Gud. Amen. Så därför tänkte jag den här sången tänkte jag är ganska härlig för ikväll. För pastor Linda är så härlig på att alltid peka uppåt på Jesus. Det är någonting hon alltid gör. Och därför tycker jag att den här sången stämmer in ikväll. Vi får ge Gud all ära för vad han har gjort under de här åren. How can I give thanks? Okay. Yes. How can I give thanks for the things you have done for me? Things so undeserved, yet you prove your love for me. And a million voices of angels cannot express my gratitude of all that I am and never hope to be. I give it all, I give it all to Jesus. To God be the glory. To God be the glory. To God be the glory for all the things he has done with his blood. His power, he has lifted me. To God be the glory for all the things he has done. Sjung med mig. To God. To God.
kära pastor Linda Berling. Ära till Guds land. Kära pastor Linda Berling, jag vill å det varmaste gratulera dig till 50 år i Herrens tjänst. Vi är många, många, många runt om i Sverige och i många, många andra länder som tackar Gud för att han kallade dig in i tjänst. Kallade dig att vandra i Jesu Kristi efterföljd. Vilken frukt din tjänst har fått bära. Och även vi från Oasrörelsen vill tacka dig från hjärtat för dina mycket dyrbara bidrag till oss gång på gång när vi har haft konferenser. Och själv personligen så ser jag dig som en nära vän och förtrogen och medkämpe. Och jag tänker på hur vi stod vid varandras sida under hela Jesus-manifestationens historia faktiskt. Där du gjorde ovärderliga insatser. Så varmt grattis, 50 år i Herrens tjänst, det är en förebild för oss alla. Greetings to you, dear Linda, all the way from Frankfurt, Germany. Yes, and greetings from my side as well. We would like to take this opportunity to congratulate you with your 50 years in ministry. And what an anniversary that is. My goodness, a woman of God that has served the Lord faithful for that long. You have run the race, you are still running the race, and you are going from dimension to dimension. I congratulate you with this anniversary.
We would just like to say that we are so glad that we're connected. We pray for you, and we thank God for all the lives that have been touched because of your obedience to the call of God. And thank you for the privilege to be part of this celebration and this anniversary. We together say, happy anniversary. Hey Linda, gratulerer så mye med 50 år i tjeneste for Jesus Kristus. Det står veldig stor respekt av det, og du har vært og et stort forbilde for meg og for Sissel og veldig mange andre. Så mange, mange takk for den du og for den du fortsetter å være gjennom å fullføre det løpet som Gud har lagt opp for deg. Tusen takk for alle stundene vi har hatt sammen. Vi har jo hatt en del møter sammen, og det har alltid vært utfordrende, men veldig lærerikt og veldig givende. Du en ordentlig Jesu disippel, og du et veldig stort forbilde, så gratulerer med dagen. Jeg har lyst til å synge bare en liten strofe av en sang som jeg tror du liker, en sang som jeg lavde for mange år siden, og som heter You're the healer of my broken heart. Kul för mig nu att få säga grattis till dig för dina 50 år i tjänst för Jesus. Det är så kul att tänka tillbaka på när vi träffades för evigheter sedan här i Uppsala. Du var ung studentska och läste kriminologi, och jag bodde på Väktargatan och du bodde i närheten. Och det var genom den karismatiska väckelsen som vi träffades senhösten 71, om jag inte minns fel. Och vi blev jättebra kompisar. Du satt här på någon bönegrupp i Stockholm och överlät ditt hjärta till Herren. Och jag såg dig, jag såg dina tårar på kinden och tänkte, vem är hon? Och sen så visade det sig, jag tror vi kanske fick skjuts i samma bil eller något tillbaka till Uppsala. Och så bodde vi nära varandra. Jag tror du bodde på Kantorsgatan eller Jättnegatan och jag alldeles bredvid. Så vi träffades jämnt och ständigt. Och det blev en bönegrupp i mitt hem för att det var lämpligast där. Och så satt vi där på min matta och drack te i mina orangea plastmuggar, 70-talsmuggar. Och vi läste Bibeln så det rök om det. Åh vad vi läste Bibeln, åh vad vi pratade om Bibeln, åh vad vi sjöng lovsånger. Du och jag, och det var ju Svante Rumar och Hasse Lundahl och flera personer. Och där bondade vi för evigt. Och det var en underbar välsignad tid då vi lärde känna Gud. Och vi ville överlåta våra liv till honom helt och hållet. Och vi är fortfarande kompisar. Och det är så roligt att ha fått återknyta nu med dig. Och jag välsignar dig i allt vad du gör för Jesus. Gud välsignar dig Linda. Och låt oss bara fortsätta hålla kontakten och vänskapen brinnande. Ha det så fint ikväll och i hela din konferens.
I Jesu namn, amen. Hej Linda, jag vill också hälsa och gratulera dig till dessa 50 år av tjänst inför Herren, med Herren och genom Herren. Birgitta har ju berättat hur hon träffade dig, och det var ju genom Birgitta som jag kom i kontakt med dig. Jag minns när Birgitta var på besök hos mig i Göteborg när jag var tjänstebiträde i Biskopsgården, och hon berättade om dig och vi var uppe och hälsade på dig, och så småningom så lärde vi känna varandra, och sedan dess har vi haft den här kontakten. Birgitta, jag åkte till USA, kom tillbaka, startade Livets Ord, du hjälpte oss på ett mycket mycket bra sätt, sen startade du Arken och så har det gått vidare, och nu har det sedan du började din tjänst gått 50 år. Och 50 år, det är ju i en människas liv långt, men i Guds perspektiv så är det ju inte så långt. Han har ju hela universum i sin hand och han vet precis vad han ska sätta in oss. Vi är en liten pusselbit i hans stora underbara pussel, och genom Guds stora nåd har vi fått älska Jesus. Ibland famla oss fram, ibland fumla lite, ibland söka och irra. Men genom den heliga andes ledning och Jesus kärlek till oss så har vi kunnat fortsätta att följa honom. Och du har följt Jesus av hela ditt hjärta. Du älskar honom, du längtar efter honom, du följer honom, du talar om honom och du betjänar honom och människor i hans namn. Och det är en stor nåd, Linda. 50 år, det är fantastiskt. Så all välsignelse till dig, all välsignelse från himmelen över dig och ditt liv. Och tack gode Gud för att vi kan fortsätta älska Jesus av hela vårt hjärta, tillsammans som Kristi kropp. Gud välsigne dig och Gud välsigne er på den konferens och det firande som ni har idag. Hej Linda, tänk att jag också får vara med och fira den här dagen när du firar 50 år i Herrens tjänst. Vilken fin anledning till firande. Jag tänker på vår kung här i Sverige. Han har suttit 50 år på tronen. Jag vet att du vill att Kristus konungen ska vara på tronen i ditt liv och i vårat liv och i kyrkans liv. Så grattis Linda till den här dagen, till detta firande, och all välsignelse i fortsättningen också. Hej så länge. Congratulations Pastor Linda, Pastor Gunnar, for the golden jubilee of the ministries. We want to say a big thank you on behalf of our nation India. You have touched thousands of people in our nation, and you have served our nation several trips with your ministries of compassion, love and care. Thank you for lifting up so many lives of young girls who had no dreams and hopes, and you have brought joy, dreams, and now they are shining like stars in our nation. We love you so much. We honor your ministries and appreciate your great work for the Lord. May God bless you with long life to serve him more and more. We love you very much. Dear Dr. Linda and Gunnar, it's a great joy to wish you a very happy congratulations on your 50th anniversary of ministry. It is indeed our great joy and privilege to walk with you for the last 40 years in this ministry. And we want to say a big thank you for everything you've done for our nation India, for building so many children's homes and caring for so many orphans and destitutes in Nepal and India. We truly appreciate your magnanimous love and kindness to our people. The home in Kolkata stands as a monument of your love and sacrifice for the downtrodden, for the trafficking children. And we pray that God will give you many more years of health and strength, long life and blessings for the nations. God bless you. Have a wonderful celebration. Many greetings from the nation of India and all the inmates of the homes. Hej Linda, jag heter Esko Väisänen från Team East Mission Finland. Jag läste att du ska fira din
50 års tid i Herrens arbete och som predikant och lärare och många andra aktiviteter vad du har haft. Vi är mycket glada att du och Göran började här kyrkan i Stockholm och att också ni började ha bibelskolan där. Och så som du vet att Anneli och Antti Kärja kunde ta del också i det här programmet. Och sen vi är mycket tacksamma att ni skickade Antti och Anneli till St. Petersburg eller Leningrad i början av 90-talet. Och sen de grundades det här organisationen Team Mission. Och Antti var den första ordförande, Arja Pajunpää den andra och jag nu den tredje. Just nu vi slutades där sommarlagar i St. Petersburg och det var mycket bra. Så vi är mycket glada att det här arbetet ännu här där i Ryssland fortsätter och är mycket kraft, ännu kraftigare än för några år sedan. Och jag ska och min fru ska kanske besöka Miracle-konferens nästa vecka. Men i varje fall, vi önskar dig en många nya år, goda år i framtiden och Guds välsignelse. Tack ska du ha. Hej hej. Praise the Lord. As the leader in Cambodia, Pastor Supaul, Pastor Deborah, and Pastor Daniel, would like to celebration with you, Pastor Linda, and the church in Sweden, that you have 50 years in the ministry over there. You didn't know how much your life affect to many people around the world. You are faithful to God. Your zeal for the Lord, your love for Him, and your love for the work for God, and touch the heart of many people in European and even in Asia. And you know, you are forerunner for the women ministry, forerunner for healing, forerunner for the commitment champion of faith in Sweden there. Thank God for you and your husband and the whole church there that you support the orphanage to many nations, including Cambodia. Now our orphan grow up to serve God in a mighty way. We bless you more abundant in financial, abundant in spiritual glory, abundant in protection, abundant in favor from God toward you, to the whole body of Christ. We thank you, we bless you, and we love you in the name of the Lord Jesus Christ. Amen. Hi, Dr. Linda. We just would like to say congratulations for your 50th ministry anniversary. It's been our privilege to be a part of what you're doing in the world today. You have been establishing so many ministries all over the world. And like what I've said, you've been a part of it. And we just want to thank the Lord for that. And my prayer is that you will continue to do the ministry until the coming of our Lord Jesus Christ. Again, I say congratulations. Dr. Linda, we are so blessed and pleased to be working with you all these years. And so we just want to let you know we are happy on your 50th ministry anniversary. Congratulations with Dr. Gunnar and to all the people working with you there at AFU. God bless you. Congratulations. Shalom. Ja, och nu vill vi kalla fram Stefan Edefors, pastor i E-Church Uppsala. Välkommen.
Wow, man sitter och tittar här. Jag måste säga det först och främst, Gunnar, du är den roligaste predikant jag känner. Jag vill bara säga det, jag har tänkt säga det så många gånger, men jag börjar med att säga det. Du är så torr och tråkig så att jag tappar helt. Jag älskar dig, du är fantastisk. Nog om Gunnar idag. Linda, det är fascinerande att få vara här. Jag måste verkligen säga det. Och Kristina hälsar. Och församlingen hemma hälsar. Den blomma jag har med mig här, det är bara ett litet tecken på vad vi tänker om dig, vad vi tycker om dig och vad vi pratar om dig. Bara positivt. Du är en förmåga. Du är på något sätt så är du alltid ovanpå allt. Du sjunker aldrig ner i någon sörja. Du sjunker aldrig ner i några problem. Du surfar hela tiden ovanför. Och bara älskar människorna som är involverade, vad det nu är för något. Det är ett exempel för oss alla. Jesus älskar väldigt många genom dig. Han gör det. Och det är det vittnesbörd du bär. Överallt där jag träffar människor från arken. Det finns inga gladare människor. Så du gör ju något med dem. Är man på resa i Israel med en egen grupp så nog stöter man på en grupp från arken som tycker man min grupp är väldigt glada för att vara här liksom. Så träffar man en grupp från arken tänkte jag min grupp är inte alls glada. Det är ju liksom fenomenet Linda som du bär med dig överallt. Det är aldrig jobbigt, det är aldrig krångligt, det är aldrig svårt. Utan Jesus löser allt åt dig. Och en dag gör han nog det åt mig också. Men du är fantastisk på detta och vi älskar dig. Och vi har de gånger jag har varit här och predikat så har det gett lika mycket åt mig tillbaka som jag har fått förlösa här och mer. För att det är något runt dig. Jag fick ett ord när jag satt i bilen på väg ner hit. Och jag tänkte, Gud, vad ett sammanfattande ord för vad som 50 år är ju 50 år liksom. Och det tar ju inte slut där. Det är ju början på något fantastiskt. Det är ju en grund som är lagd. Och vad kan man bygga på den grunden? Om någon har byggt i 50 år på en grund, vad kan man göra? Vad kan man bygga för hus på det? Vad är syftet med 50 år förberedelse, 50 år grundläggning, 50 år liksom att bara påla ner liksom i det här landet? Vad kan komma på en sån grund? Och jag fick bara ett ord som jag fick slå upp sen och googla fram. Men det står i femte Mosebok ifrån första kapitlet så står det i vers 11, bara en kort vers. Må Herren, era fäders Gud, föröka er tusenfalt och välsigna er så som han har lovat er. Tusenfalt. Och när jag kopplar det med den grund ni har lagt och som ni fortfarande liksom bara jobbar på, det kommer något på det. Och det bästa ligger framför. Från härlighet till härlighet, från kraft till kraft. Så att det är väldigt spännande att få vara med och se vad Gud gör. Och hur det kommer påverka det här landet ännu mer. Ännu mer. Så Linda, från våra hjärtan i Uppsala, vi älskar dig. Och vi önskar all framgång, lycka och välsignelse för det som ligger framför. Och vi ärar Gud för det du är och det du har gjort. Så Gud välsigne dig och tack för allt vad ni gör. Tack Stefan. Nu ska vi få höra Fredrik Ekholm, vår kära vän från Finland. Varsågod. En applåd. Bästa Linda, värderade festfolk här. Shalom till er alla. Det är för Kerstin och mig en stor förmån och en stor glädje att få vara här på det här jubileumsfesten och fira Linda. Gratulerar så mycket för det här 50 år. Det är helt fantastiskt, måste man säga. Ett år av mirakler. Och vi hörde de vittnesbörden här, det vi har hört hitintills här ikväll. Men också för en stund sen så hör vi de många fantastiska vittnesbörden av de som har gått i bibelskolan. Vilka förvandlade liv, vilka frukter. Så,
Vi är fulla av, det här är en verklig milstolpe, det här är fantastiskt och vi är fulla av berundran. Och vi får ju tacka Herren att det här är ju inte någon ändstation, ingenting slutar, vi har inte druckit något kaffe här för att någon går i pension eller så, utan det bästa ligger framför, har vi hört. Du kommer att fortsätta ditt arbete med full kraft, att hjälpa, att utrusta och upprätta människor. Och du har varit verklig föredöme för oss också, en stor inspiration. Så att ofta allmänt sett när folk går i pension så vet man ju att då dricker man kaffe och sen är det fest för att man har uppnått någonting. Men så är det inte här. Det här är bara liksom ett ett steg när vi prisar Herren för det som du har gjort, en tacksägelse för fest, och den andas framtidstro och den andas lovsång till Herren för allt det han har gjort i ditt liv genom dessa år, vad han gör idag och vad han kommer att göra framöver. Och du har betjänat folk runt om i hela världen, vet vi, det har vi sett och det vet vi och känner till. Och Sverige har du påverkat mycket faktiskt. Jag tror att kristenheten skulle inte vara detsamma utan dig. Och också Finland har du tjänat faktiskt. Så med suomalaiset talar man med myöskin kiittää. No ja. Men du har påverkat så många andliga ledare runt om i världen. Församlingar och barnhemsbarn. Och förmedlat hopp, glädje med profetisk skärpa. Och vi är många som har utmanats att ta trosteg och komma in i en djupare kärleksrelation till Jesus tack vare dig. Det var faktiskt redan på 80-talet när jag var här första gången här i Toyota-huset. Så det är länge, länge sedan, förra årtusendet, när vi var här och var med på en Jesus helar och upprätta konferens. Och sedan dess har vi haft ett visst samarbete och det har varit många besök i Finland i vår församling. Och jag fick också stå värd en gång för er när ni kom med två busslastar till Vasa och ordnade Jesus helar och upprättar och välsignar vår region Vasa då den gången. Och sen ja, Kerstin också fått vara med på er crusade i Uganda och du tog också initiativ till att min bok skulle sändas ut i er bokklubb. Så det är några axplock av det här vad vi har fått vara med om. Och någonting, ett bibelord som jag upplever att jag tror att du lever på, det är från Jesaja 40 och 31. Men den som hoppas på Herren, han får ny kraft. Det lyfter med vingar som örnar. Det springer utan att mattas. Det vandrar utan att bli trötta. Och vi har upplevt alla dessa 3-4 decennier vi har känt dig. Det här har varit en verklighet för dig. Så jag har en liten gåva här som är riktigt special för vår region här i Vasa. Så att när Vasa stad har gäster från utlandet och de internationella företagen, då är det här gåva nummer ett som man då ger. Och faktiskt, jag kan berätta ursprunget för den här. Den går tillbaka till 1800-talet när de österbottniska kvinnorna gick till kyrkan, så hade man den här med sig också satt, för att liksom få lite värme. Och då satte man det under kjolen för att det är ljus här inne. Det är ljus här som lyser under kjolen på det här viset. Så det var andra tider då. Men jag fick också en tanke här. En fantasi, om man använder lite fantasi. Faktiskt så kan man säga att allt det ljus som kommer då ljuset är på från alla dessa hål här som reflekterar och strålar ut ljus. Så det kan vara ett tecken på alla dessa arbeten du har startat runt om i världen. Och det är barnhem, det har varit församlingar, det har varit pastorer, det har varit bibelskolelever. Så att där kommer ljus som strålar ut faktiskt. Och det är väl en vacker symbol. Om vi dessutom tänker det som ligger varmt på mitt hjärta, allt det Israel-arbete du gör bland israeliska pastorerna, det är så viktigt och så värdefullt faktiskt. Så vilka frukter som kommer ur ditt liv och från alla dessa barnhemsbarn.
Vi kan ju säga att jag har varit byggnadsentreprenör då hela livet. Och så vi kollegor, du är också byggnadsentreprenör. Du har byggt 100 hus och det ska fortsätta. Och du har Sjöhamra och det ena med det andra. Nåja, det var vad jag ville säga. Och nu överlåter vi den här gåvan till dig då. Så vi sätter in dem hit så Kerstin får ge den här. Det här är min bättre hälft, Kerstin. Här har vi ett kort också med välvalda ord. Vi tackar för den djupa vänskapen och tack för allt du har gett oss. Amen. Tack Fredrik och tack Kerstin. Och nu ska vi få höra på underbar lovsång här av Kari Holst Larsen och lovsångsteamet. Den här sången är en väldigt speciell sång. Den heter Du är min pärla, min kostbara skatt. Och det är en dikt som, oj nu var det väldigt mycket eko där. Det är en dikt. Det är en dikt som Linda Bergling har skrivit och sen som är tonsatt av Samuel Östersjö. Så vi ska sjunga den tillsammans. Jag tycker den är så underbar. Den rör verkligen hjärtat. Den rör vid det viktigaste i tjänsten. Det här som vi just har fått höra talen om. Tack Jesus. Thank you.
bli synlig för andra genom mig. Min älskade, använd mig, bli synlig för andra genom mig. Och det här var vårt sätt i lovsången i Ark and Worship att få ge en kärleksgåva till dig, pastor Linda. Och nu, vi är ju ett härligt gäng här, men nu ska Kari Holst Larsen, som har varit ledare för lovsången under en tid, få sjunga en sång från ditt hjärta. Ja, och det är en sång som jag är väldigt glad i, och det är den första sången jag skrev, och det är ganska många år sedan jag skrev den, och den heter Det finns ingen som du. Och det kan jag också, alltså det var ju till Jesus och är till Jesus. Men jag kan också intyga att Linda, det finns ingen som du. Alltså, så många liv som du har förvandlat genom ditt ja till Jesus. Alltså när jag träffar kristna runt omkring, ja, de har varit på arken, de har varit på helande dagar, de har gått på bibelskola och de har blivit helade i sin själ, i sin kropp. Och vi, Torbjörn och jag, har ju också blivit förvandlat vid att gå här. Vi kom i sista gången i 97 och vi har fått våra liv, våra äktenskap, våra själer förvandlat så att vi kan vara utan fruktan. Och vi kan följa Gud tack vare Linda och Gunnar sin undervisning. Vi har blivit rätt och sett helt hjärntvättade. Tack och lov. Så du kan verkligen vara stolt, eller ni kan vara stolta och följt Jesus så trofast. Och vilket förebilde. Amen. Jag vill prisa dig, Jesus, av hela mitt hjärta. Jag vill tillbe dig av hela min själ. Jag vill prisa dig, Jesus, av hela mitt hjärta. Jag vill tillbe dig av hela min själ. Du är källan i mitt liv. Du är ljuset på min stig. Du är mitt skön, mitt värld.
Tack Kari och lovsångsteamet. Nej, det finns ingen som Jesus och det finns ingen som Linda. Då ska vi ha några hälsningar på bildskärmen. Som är i text som har kommit in. Där. Jag läser den på svenska. Kära pastor Linda, det är många saker som jag älskar med dig. Ditt hjärta som följer Gud, din tjänst för de fattiga, din smörjelse att predika och tala om frihet för de fångna. Din kärlek för din man och din familj, din uppmuntran, och du är så vacker. Grattis till de 50 åren av trofast tjänst med integritet och en kyss från himlen. Bra gjort! Jag är tacksam att känna dig och få fortsätta vara räknad som din vän. Patricia Botsma, Catch the Fire Ministries. Kan vi ta nästa? Här har vi en kär vän till församlingen. Kära Linda, grattis till att ha uppnått 50 år i tjänst för Jesus. Må du fortsätta starkt i din tjänst och bli använd av Jesus mer och mer. Ge mina hälsningar till Gunnar också. Välsignelse, Graham Powell. Jag mötte pastor Linda första gången år 2007. Och hon lyckades från första stund få mig att känna mig hemmastad och välkommen. Jag älskar hur hon tar emot visioner från Gud och håller fast vid dem, oberoende av de synliga realiteterna. Pastor Linda är en underbar, outsinande källa till inspiration och den bästa förebilden på hur man kan leva nära Jesus 24/7. Tack kära pastor Linda för din trogna tjänst och gemenskapen. Mikaela Blomqvist Lyttikainen, psykiater, distansmedlem, Finland. Linda, jag och hela min familj vill uttrycka vår kärlek och ära till dig, pastor Linda. Och vi firar tillsammans med dig denna mäktiga milstolpe i din tjänst. Vi ber för Guds fortsatta välsignelse över dig, pastor, och din tjänst. Kärlek i Kristus, Dr. LaDonna Osborne. Vi har haft förmånen att få besök av dig många gånger på våra konferenser och seminariedagar. Vi har mötts i flertal sammanhang. Din tjänst har berört oss, dina böcker och din trogna helande tjänst på församlingen Arken. Barnhemmen, missionen du byggt är imponerande, ett föredöme för oss andra i Herrens tjänst. Men det som särskilt lyser fram hos dig är din kärlek till Jesus som färgat ditt liv. Omisskännligt, genomlysande, man kan inte undgå att drabbas av den kärleken i din närhet. Det är en glädje att kunna följa dig på håll och ibland närmare under dessa 50 år. Vi har många gemensamma vänner från början av 70-talet i Uppsala. Tiden med Jesusfolket, vänner från hippierörelsen, Fjällstedsta skolan, vänsterrörelsen och många olika kyrkor. Vilket liv! Vilken förvandling! Många av dessa som då var nyfrälsta, nykristna, blev senare kända andliga ledare, teologer och församlingsbyggare. Den 18 mars 1973 döptes jag i Pingstkyrkan i Uppsala tillsammans med Hans Sundberg, senare ledare för Vineyard i Stockholm. Det kristna rehabiliteringshemmet Regnbågen i Uppsala, som jag flyttade till strax efter dopet, besökte du Linda med dina vänner. Och någon av er målade hela vår kakelugn full med bibelord. Då var vi alla nya på vägen,
men hörde Guds kallelse och gav oss ut på det stora äventyret med Jesus Kristus. Nu har det gått 50 år och du har inte gett upp. Senast du besökte oss i Kungsör sa du att det inte är läge att pensionera sig för någon av oss. Varmaste hälsningar från dina medvandrare, BG Backman och Joel Backman och resten av våra familjer, Ekumeniakyrkan, Kungsör och Eskilstuna är det också. Grattis på denna dag till 50 år i tjänst. Bra gjort, du trogna tjänare, för allt du gjort och för det många liv du har berört. Med Guds underbara kärlek, stöd, omsorg, ledning och välsignelse. Vi, som en av de tjänster som har tagit emot din kärlek och fått ta del av er hjälp för barnen i nöd. Från oss alla i Mosambik och Rwanda, ett stort tack med glädjekramar. Vi ber om välsignelse och den heliga andes inspiration till dig och er tjänst. Med djup kärlek och uppskattning till dig och Gunnar, Ann och Peter Pretorius, Mosambik. Och nu ska vi se en till film med hälsningar till pastor Linda. Hej Linda och Gunnar och hela arken. Stort grattis på ett stora firande. Vi vet ju att ni firar 50 år i tjänst för Jesus och det är värt att fira. Verkligen. Tänk vad ni har gjort under alla dessa år. Ja, så är det. Och du har blivit en mamma Deborah för hela Skandinavien och stora delar av världen. Sådana förebilder. Vi älskar er. Och här kommer en liten hälsning mitt ifrån tropikerna. Jag och Maria är på semester på Mafia Island. Jag tycker det passar oss. Utanför Tanzanias kust. Och vi kunde inte låta bli att skicka en hälsning då. 50 år i tjänst för Jesus. Stort grattis. Stort grattis. Och vi hoppas att ni får många år till. Ja. Vi välsignar arken och hela ert fantastiska globala arbete. Ja, kära Linda, jag vill önska dig fortsatt stor framgång i din tjänst för vår Herre och Mästare. 50 år är en väldigt lång tid. Tänk vad du har fått vara med om tillsammans med din kära Gunnar och det team som du står mitt i centrum av. Tack Linda för vad du har betytt för mig och Britt, för alla de goda råd och inte minst när jag låg sjuk väldigt illa däran och du var i vårt hem när jag hade fått blodförgiftning. Tack för att du har funnits där tillsammans med din kära make, stått med oss här på kanal 10, Citykyrkan och vårt arbete. En av de mentorer som har betytt väldigt, väldigt mycket för mig. Tack Linda och må Gud ge dig mängder av år framöver i tjänst för vår underbara Jesus. Gud välsigne dig. Hej Linda, detta är Göran Duveskog från Trosgnistans mission. Jag vill bara från mig, mitt hjärta och från hela Trosknissans mission uttrycka mina hjärtliga gratulationer till din 75-årsfest men också till 50 år i tjänst för Gud. Vi har ju haft ett fantastiskt fint samarbete. Ja, jag tror det är över 35 år. Det har aldrig varit någon konflikt, det har aldrig varit några spänningar, det har aldrig varit några problem, utan vi har känt fullt förtroende för varandra och vi har samarbetat i mission, i Indien, i Uganda, ja, flera olika länder, i Nepal också. Och det har varit ett väldigt välsignat samarbete. När jag tänker på dig Linda och din tjänst, så tänker jag på trofasthet, integritet, uthållighet och en oerhörd förmåga att förmedla visionen som brinner i ditt hjärta över till andra människor. Nu önskar jag en fantastisk fortsättning på konferensen och en fantastisk fortsättning på hela den här tjänsten Jesus hela och upprätta, och att vi ska få se många lyckade samarbetsprojekt också i framtiden. Ett jättegrattis till ditt 50-årsjubileum i tjänst för Gud. Tack för välsignat samarbete. God bless you. Göran Duveskog, Trosknistans mission, Bollnäs.
Bye-bye. Shalom, this is Pastor Tony and Ona Sperandeo from Kfar Saba, Amayan, Israel. We want to send our warmest greetings and blessings and honor you for your 50th anniversary of the wonderful ministry that God has given to you, Pastor Gunnar and Pastor Linda. Thank you so much for blessing us personally through your ministry and also blessing our congregation Amayan here in Kfar Saba. God has used you both in our personal life and also in our congregation here, and we are very thankful to God for using you in such a way and ministering to us and blessing us. So again, thank you so much. And so it's our turn now to bless you with the word of the Lord. Eyes have not seen and ears have not heard the things that God has prepared for those who love him. As you delight in the Lord, may the Lord continue to give you the desires of your heart. We bless you and we love you from Israel. Linda, shalom, с острова Патмос. Linda, shalom from island of the Patmos, Greece. Мы поздравляем вас с днем рождения. We wish you congratulate you with your birthday. И хотим поблагодарить вас за то, что вы были у нас. We want to say thank you for what you did for us and you've been with us. То, что учили нас в библейской школе. You teach us in the Bible school. Спасибо вам. Пусть Бог благословит вас. Thank you and many blessings and God bless you. And I want to say thank you as well for those couple years in the road. You was very supportive for us. You was coming up over and you, you know, you're great example for the following Jesus. And we want to say thank you, wish you the best. Many years, a lot of health and spiritual, you know, many, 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 you know, kids for the kingdom of God. We just wish you. We right now in an island of the Patmos, and when John wrote the book of the Apocalypse, you know, Revelation, and we here, and this is, we wish you many, many, many revelation, you know, and many blessings to your family, for your kids, for your congregation, and we want to say thank you. We love you, and I hope to see you soon, and we love you. Dear Pastor, greetings from Malaysia. Cherry and I send you our heartiest congratulations and blessings on this special occasion as you celebrate 50 years of ministry and devoted service to our precious Lord and Savior Jesus Christ. Through your dedication, commitment, devotion, and passion for Jesus, you have touched so many people all across the world with the joy of the gospel and the healing touch of Jesus. We saw some of those lives that were touched and changed when we had the privilege of ministering alongside you and Arkan Church in Calcutta, India, some years ago. It was a joy to behold, to see all those lives that were touched and changed. I also remember so well my own visit to Arkan Church a few years ago. It really blessed me. We feel so privileged and blessed to know you all. May God continue to bless you and Arkan Church as you touch the world for Jesus. Dearest Pastor Linda, happy anniversary of being 50 years in the ministry as an ambassador of the Kingdom of God. Wow, that is just about a half a century of faithful service in the name of Jesus. Thank you for being such an example of faithfulness and steadfastness and not looking back and not giving up, but going forward in the anointing of the Holy Spirit and the wisdom of God. Also, you have been very generous over the years, and we in CFM and Provision Ministry here in the Philippines, we have been blessed to be a beneficiary of
your love and ministry outreach. Nancy and I, together with our whole ministry team in the Philippines, sent you our heartfelt love and greetings. May God continue to give you strength and health and the anointing to do his work. We love you. Dear Pastor Junel and Linda from Arken Church, we are so excited as you're celebrating 50 years of ministry. This is so wonderful. Here in Tel Aviv, we just want to say we love you, we appreciate you, we thank you for your support and for your friendship. Thank you, Lord, for your prayers, and we are excited for you. May the Lord bless you as you celebrate 50 years of ministry. Shalom from Tel Aviv, Israel. Det är en stor glädje för mig att få gratulera vår syster i Kristus, Linda, till 50 år i Kristi tjänst. Så många människor har fått din hjälp, kära Linda, genom förbön, genom helande, genom uppmuntran. Och jag vill uttrycka min tacksamhet för att du har ställt dig så trofast i Herrens tjänst. Och långt utöver Sveriges gränser har du kunnat hjälpa människor i Filippinerna, Nepal och på många andra ställen. Så vi känner stor tacksamhet för allt vad du har gjort. Och önskar dig all välsignelse och allt gott för din fortsatta tjänst. För mig som karmelit är det speciellt glädjande att ha upptäckt den inre bön. Och jag tror att det har en stor ekumenisk betydelse att vi kristna av olika kyrkor och samfund kan just förenas i den tysta, stilla bönen där vi tillber den treenige guden i tacksamhet för allt vad han ger oss. Så må Jesus Kristus vara med dig i ditt fortsatta arbete, styrka dig och hjälpa dig, och så kan du förmedla oerhört mycket till så många människor. Allt gott och Guds välsignelse. Bästa pastor Linda, jag vill passa på att gratulera dig och hedra dig den här dagen då du firar 50 år i tjänst för Gud. En av de egenskaper som Bibeln håller fram som den allra främsta är ju trofasthet. Och det kan man verkligen säga att du visar prov på, både mot din Herre, mot hans ord och mot det uppdrag som han har gett till dig. Jag har inte mött så många människor som du som har en så stark passion för Jesus och det uppdrag han har givit. Och jag vill passa på att tacka dig och pastor Gunnar för de år som jag fick vara tillsammans med er, lära känna er och tjäna tillsammans med er. Det har varit ett av mitt livs stora privilegium. När vi var tillsammans så uttryckte du ofta att du ville göra så mycket som möjligt för Jesus. Att din Herre skulle få så mycket som frukt som möjligt från ditt liv. Men ibland så uttryckte du också en osäkerhet för hur mycket frukt det skulle bli. Men jag hoppas att den här dagen får du höra många vittnesbörd som kan mätta ditt innersta med en förvissning om att ditt liv har burit stor frukt och kommer fortsatt att göra så. Jag vill verkligen önska dig all lycka och välsignelse för framtiden. Och även pastor Gunnar och församlingen Arken, må ni ha mycket framgång. Välsignelser. Hej Linda, jag är på en medelhavskryssning och har tyvärr inte möjlighet att vara på plats. Men jag vill ändå skicka en hälsning till dig och säga tack. Tack för vad du har gjort i Guds rike under 50 år. Tack för vad du fortsätter att göra och tack för att du är den du är. I det hebreiska språket så finns det inget ord för pension. Så att gå i pension eller pensionera sig, det är inget koncept som vi stött på i Bibeln eller uppmuntras till. Och jag tror att du har mycket som ligger framför dig. Det kan vara så att det bästa faktiskt ligger framför dig att uppleva och att uträtta i Guds rike. På det
personliga planet så skulle jag också vilja säga att du har varit en person som har visat otroligt mycket omsorg och kärlek. Vid ett par tillfällen har du utan någon som helst egen vinning sträckt dig ut för att ha samtal. Ni har varit i tuffa situationer. Du har lyssnat, du har inte dömt, men du har visat omtanke och kärlek. Imponerande måste jag säga. Tack Linda, tack för 50 år i tjänst. Det bästa tror jag kan ligga framför dig. Guds rika välsignelse. Grattis med dagen Linda och alla som har varit med och förverkliga den vision som finns på Arken. Och lite kyrande härifrån Bergen idag i regnvär. Jag är så tacksam för allt som jag har fått på Arken på Bibelskolan och jag är så tacksam för allt som jag har fått tagit med mig tillbaka hit till Bergen och det vi får stå i här. Tisdagarna så fyller vi kyrkan vår med vilstolar, 30 vilstolar och det bara kommer människor från hela stan och lägger sig upp i stolarna för att få ett möte med Jesus och få djup och kärleksrelationen med han. Och det är så otroligt vackert. Och vi har många förbudssamtal och får betjäna människor på djupet. Jag bara älskar helande tjänsten. Och jag är så tacksam för att få stå i denna tjänsten och få se att ting sprider sig. Det har god frukt. Långt ut förbi Arken. Linda, jag vill bara säga två ting om dig som har inspirerat mig väldigt. Och det ena är kärleksrelation med Jesus. Och överlåtelsen till honom. Det har verkligen gjort något med hjärtat mitt som har hjälpt mig till att gå djupare. Och det vet jag att det gäller många. Och det andra jag vill säga som har grepet hjärtat mitt med ditt liv och det som jag ser på Arken, det är överlåtelsen till människor som har sår, som har smärta i livet sitt, som är brustna på olika sätt, som har psykisk ohälsa, som är trötta, som är sjuka, som är fattiga. Du har varit med oss och lyfta upp det som ses lite i världen. Du har gett värdighet till människor som andra bara tänker att det är för mycket arbete. Vi satsar heller på de resursstärka. Så är det väldigt många städer. Men på Arken så har jag sett en annan attitude. Där man bara ger det bästa till alla. Till varje individ är viktig. Otroligt viktig för Gud. Och när Guds helande kraft kan möta människor så kan allt ske. Och det är så otroligt vackert. Jag vet att en pris det har kostat mycket att ställa sig i gapet där. Men det är väldigt, väldigt vackert. Och det har verkligen berört mitt liv och många, många andras. Så hurra, hurra idag. Må ni ha ett fantastiskt firande. Hej då! Well, hello everyone. I'm Pastor Henry Hinn. I am so happy to be able to share this beautiful time with Pastor Linda and Gunnar. 50 years. Wow. 50 years is the year you all know of Jubilee. I'm here in Canada and Northern Ontario ministry. And this morning I was thinking of Pastor Linda being in the ministry 50 years. You know, every 50 years, they would blow the shofar, and the shofar was the shofar made out of an ox, and 50 years declaring the sound of the ox shofar was a declaration not only of completion, Pentecost, but also a declaration of literally
celebrating the year of liberty and new beginning at the same time. The sound of that shofar was a continual declaration. 50 years speaks not only of fulfillment, but also a new beginning of declaration. 50. And 50 also talks about complete freedom. And I believe, Pastor Linda, you are going to have a complete freedom. I know for sure all the seeds you sow in not only in Arkin Church, but all around the world. You sowed seed in my life. You sowed seed in many people's lives. You impacted so many people's lives, 50 years. Very few live to see what you have seen. And staying with call that God has called you to do, which is amazing. In Sweden, bringing the gospel, raising up a generation, not only your generation, but generations that came within those 50 years. And I'm telling you, it is the most amazing, incredible establishment. And the Lord would say, well done, thou good and faithful servant. Pastor Linda and Gunnar, we love you. We pray for you. And I know that this is a new season and also due season for revival again to come in Sweden. Stort grattis min fina mormor till 50 år i tjänsten. Jag ville först och främst säga hur otroligt stolt jag är över dig, över allting fint du har gjort för alla människor runt om här i världen och alla dina projekt och så vidare. Jag önskar att en dag så får jag följa med dig antingen till Filippinerna eller till Afrika och vara med om de här stordåden som du gör. Idag är din dag och jag hoppas att du får en jättefin dag. Och stort grattis, jag älskar dig. Mormor Linda, 50 år i tjänst till Gud och till den högre makten. Du är en fantastisk mormor och jag är otroligt tacksam att ha dig som mormor. Och jag är också tacksam för att du introducerade mig till den finare sidan. Jag tycker det är helt otroligt att du har dragit in så mycket människor i ljuset. Det tycker jag är vackert. Och jag är tacksam att ha dig som mormor. Du är världens bästa. Gråter du än? Ja, det var många fina hälsningar där också. Så nu ska vi släppa fram Peter Ljunggren. Välkommen. Tack så mycket, Emma. Jag tror att den helige ande rör vid vår själ och våra känslor ikväll, eller hur? Och vi känner en stor tacksamhet för att vara här, för att tillsammans med dig, Linda och Gunnar och mina och Tainas vägnar, så säger jag bara en stora gratulationer. Vi älskar er båda två. Jag talade just med Taina innan mötet och hon instämmer i det helt och fullt. Jag ska bara säga att ja, du träffade Linda med klackskor, hörde vi. Men jag kan berätta min första minne av Linda. Samma år som hon gick ut i tjänst så flyttade jag till USA och sen till Kanada. Och jag var borta från Sverige i 8 år, hade ingen kontakt med Sverige. Jag blev tills 8 år senare då Sverre Larsson inbjöd mig att komma till Sverige, annars var jag borta i 8 år. Så jag fick bara lite tidningar kom ibland. Och då fanns det en predikant, och han finns fortfarande, en fantastisk broder, Donald Bergagård. Han brukar skicka mig sin tidning, vad det nu hette kommer jag inte ihåg. Och där var det alltid en liten artikel, ja, utav en som heter Linda Graf. Tänkte, vem är denna person? Hon såg lite marxistisk, leninistisk ut på bilden. Lite sådär.
enkel klänning och träskor, så det var inga klackskor, utan det kom väl senare under mer Amerika-inflytande eller något. Men när jag först fick se henne så var det, hon frågade mig, jag sa det till Linda igår där, så sa jag, vad tänkte du då? Jo, jag tänkte så här. Varför skulle en man som Donald Bergagård sätta in en artikel om en ung tjej med träskor som ser ut som en marxist-leninist? Och jag har lärt mig en sak, att Gud utväljer de mest märkliga människor. Så jag hade stor respekt för mig. Jag tänkte att vad månne det blir av denna unga dam? Och inte visste jag att vi skulle någonstans bli vända eller träffa. Så jag bara tänkte att det är ju ganska märkligt. Tänk bara vänner han har med slips och kavaj, så sätter han hennes artikel där. Vem är denna Linda Graf? Så det var det första. Nu har jag lärt känna Linda och Gunnar lite grann. Hon har varit på besök hos oss i Kanada många gånger. Jag har varit här många gånger. Och Linda, du har på något sätt, jag förstår mig rätt, en barnslig tro. Du är inte barnslig. Du är en duktig affärskvinna. Och det är bra att hon är det. Det är bra att det är. Det är därför jag vill gärna offra till hennes visioner. Jag vill inte ha någon som inte har lite visdom, utan, men du har en barnslig tro att Jesus kan tala till dig. Till och med igår kväll hade du och jag ett samtal, först privat och sen en större grupp. Och jag kände, du berättade hur Jesus hade påverkat ditt hjärta. Här är du nu, vad sa de, 75? Det var väl inte sant? Nej, du 65 eller vad är det? Jag vet inte. Men du ser så ung ut. Att Jesus talar till dig. Och jag har hört i Sverige ibland säger man så att ja, det är så farligt med starka ledare. Här har vi en stark ledare. Ja, jag förstår att man talar om kollektiv institution. Men det finns ett problem med en institution. En institution kan aldrig säga förlåt mig. Men det kan en stark andlig ledare. Herre, led mig. Tala till mig på nytt. Och det uppskattar jag så väldigt mycket, Linda. Att du är så Kristus, Jesus Kristus centrerad. Att han kan tala till dig. Du bara liksom, okej, då får jag lyssna. Och Gunnar, Stefan kallade dig torr. Jag hade tänkt att kalla dig det, men jag var för försynt. Du vet hur försynt jag är, det vet ju alla. Men han är ju fantastisk. Jag älskar att lyssna på Gunnar. Han är en helt unik predikant. Han är helt unik. Jag har aldrig träffat en man. Han ställer sig upp och predikar. Han säger, jag har inte förberett dem precis. Jag bara förberedde mig 24 timmar om dygnet. Så öppnar han munnen. Jag har aldrig hört på maken. Men ni har ett unikum här. Och låt mig säga att jag vet att det kryper lite under skinnet på Linda här just nu. För vi har hedrat henne så mycket. Så jag vet precis hur hon kände det. Jag har bara Jesus. Och vi ska strax sluta. Du ska predika, hör jag senare här. Men det är det något historiskt här. Jag vet inte. För när hon började så var det framförallt en mans värld. Vi måste kanske ändå stanna till och säga att det är något som har hänt här. Att en kvinna med sin man, men ändå en kvinna som är verkligen med lika mycket i täten som mannen, har byggt en bibelskola. Vad har det hänt? Det är inte precis, inte som hon flyttade hit och tog en tjänst och lönen fanns här och skrivbordet stod färdigt. Utan det är något historiskt som händer. Och jag måste säga att för mig är det ett mysterium att Gud väljer människor. Och han har valt denna kvinna. Jag kan inte, hon kan säkert inte förklara det heller. Liksom att här är jag, Herre. Ta mig först, jag är bäst. Nej. Det är därför vi ger herden till Jesus. För vi känner det att ja, man gör ju ingenting än mig själv. Så det är liksom, jag orkar inte med för mycket här. Jag känner bäst mig själv. Så blir det. Vi säger inte liksom att vi ska låta ödmjuka. Ja, Herre, all ära till dig. Vi känner, ja, men det är ju Gud. Och Linda, ja, jag är tacksam att du är en bra affärskvinna också. Visst är det underbart att ni har en ledare här som inte liksom faller för allt, utan som kommer igen, ge en applåd för det. Och du vet, det var både Abraham och Paulus och alla de. Så underbart. Men nu tänkte jag här, jag förstår inte det här, hur Gud kallar mig. Jag vet,
För du vet, när du varit med 50 år så har du ibland gjort misstag och du har satsat lite fel. Men på något sätt så är Jesus med hela tiden. För många år sedan, Linda, så var jag i South Bend hos Lester Summerall. Och plötsligt så bara hoppar han upp i stolen och säger så till mig. Du, säger han Peter. Han visste inte vad som skulle komma i mitt liv efter det. Du är en covenant man, så tänkte jag. Han var ju så lite sådär. Jag tänkte, ja, men det är vi väl allihopa, så jag läste. Nej, så du är inte sån här karriärpredikant. Du kan inte bara börja och sluta lite som du tycker. Och även om du gör bort dig så har Gud lagt sin hand på dig. Utan någon orsak. Linda, vi kan inte förklara det här. Hur den marxist typ i träskor. Finns ingen kommitté som skulle välja henne, eller hur? Kom igen. Kunde komma med någon styrelsemöte där de säger vi tar henne i träskor. Hon blir en bra ledare och startar bibelskolor och församling. Och hon blir ju prima material för det. Nej, det fanns så många som skulle valt innan Linda. Är ni med? Så satt jag här. Jag tyckte jag ska ta upp en kollekt. Jag tyckte jag hade ingenting att säga. Men så kom något från mig. Och nu, Linda, så ska jag inte lägga pressen på dig. För jag vill säga något till dig. Ett ord kom till mig. Ursäkta, jag har bara de här slipade. Så jag försöker se så cool ut som jag kan. Ja, men det är säkert jag lämnade mina andra på rummet. Och det här. Ursäkta, det är som det är alltså. Men Stefan sa att jag ser cool ut. Så då gör jag det. För det är väldigt viktigt. Cool är viktigt, vet du. Ja. Då står det så här. Ja, men det är säkert. Jag kan inte läsa. Jag har en liten stil bibel. Står det så här. Nej, men ni måste höra på det här nu. Alltså, ni måste sluta skratta här. För det ska bli en bra kollekt här idag. Okay. Så lägg av med det här nu. Är ni med nu alltså? Så står det så här. På natten såg Paulus en syn. En man från Makedonien stod där och bad honom. Kom över till Makedonien och hjälp oss. Det är alltså en man, vilken syn, som hade varit terrorist och förföljare. Gud bara säger, jag vill jobba med dig. Jag ger dig synen. Men sen det nästa vers som slog mig. När han hade sett denna syn, skriver Lukas, försökte vi genast ta oss till Makedonien. Eftersom vi förstod att Gud hade kallat oss att predika evangelium. Så plötsligt går det från han fick en syn och vi genast försökte ta oss till Makedonien, för vi förstod inte att Gud hade kallat Paulus. Vi förstod inte att Gud hade kallat Linda och Gunnar, utan vi här, ni som är, vi förstod att Gud hade kallat oss. Ja, men Linda har ju sina drömmar där uppskrivna. Du såg kanske lappen där vid fikabordet. Hon har fått en vision. Och det underbara är att ni som har kanske inte varit här i 50 år, men ni har varit här ett antal år eller kommit in mera på senare år. Vi förstår. Vi förstår det. Att nu ska vi vara med. Vi är med i visionen. Det är inte det att Gud välsigne dig, Linda. Kör på du. När vi förstod att det var vi som tillsammans skulle göra det här och har gjort det här. I allt detta nu hedrar vi för att detta är 50-årsjubileumet, så det ska naturligtvis vara en viktig epok, viktig stund snarare ska jag säga. Men sanningen är att vi, ni och de som varit med, en del i himlen nu, de har varit med. Dessa har fört fram visionen. Säg det, vi är med. Vi har förstått det, säger det. Vi har förstått det. Det är det vi som gör detta. Och nu ska vi då, ikväll när jag tänker på detta, att Linda, hon har stora visioner. Helande centrum, olika länder, 15 länder. Jag såg till exempel att hon vill översätta böcker till hebreiska. Ingen vinstgivande affär. Det är en förlustaffär, men hon är inte affärskvinna så som på börsen. Hon är affärskvinna för Guds rikes skull. Så hon gör sådana affärer som alla vet att det kommer gå med förlust ekonomiskt. Men vi gör det för evangeliets skull. Är ni med?
Och då tänkte jag, hur ska jag då ikväll uppmuntra människor? Och då kom också det här, efter det här första. Andra kor 8 och 3, där det står så här. Att jag vill vittna om det, att de gav efter sin förmåga. Och så gav de över sin förmåga. Och de gjorde det frivilligt. Så jag ska be dig ikväll, när du tänker på det här. Och Gud, rör vid vår själ. Vi känner det. Jag känner det i mitt hjärta, jag känner det i min själ. Att det här är fantastiskt. Gud har gjort något här. Gud utvalde en människa. Och vi kan inte förstå varför. Men det bara är så. Det är bara att acceptera det. Och vi får vara med. Och då står det så här, efter förmåga. Det betyder man att du vet vad din inkomst är, du vet vad du får om du får din avlöning, du vet vad du får på pension, du vet vad du har. Och du kan säga, ja, det där har jag råd att ge. Så där mycket skulle jag kunna ge den här månaden eller över de nästa 30 dagarna för att jag står med Linda i den här visionen. Det är efter förmåga. Men sen finns det ytterligare en grej när vi går över förmåga. Säg det, över förmåga. Ja, men så hur kan jag gå över förmåga? Jag har ju bara så mycket förmåga så jag kan inte ge mer än förmåga. Jo, här finns det en trosnivå. Jag säger så här att själv så tror jag sista gången jag bad Gud om pengar var 1994. Så har du inte bett Gud om pengar sedan 1994? Nej, så vet jag om det var 94 eller 95. Det var omkring mitt 90-talet. Och då satt jag hemma på mitt kontor och klagade inför Gud. Och sa, Gud, jag behöver pengar. Fattar du inte det, Gud, att jag behöver pengar? Det är ju dig jag jobbar för. Det är ju du som har gett mig visionen. Ja, men tycker, nu har vi det, så vi har inga pengar på banken. Jag måste betala, de ropar över hela världen pengar. Och allt kostar pengar. Så sitter jag där och säger, jag känner, Gud, ge mig pengar. Och då säger Gud så här till mig. Det är så här typiskt att Gud säger något mitt som kommer helt. Du, säger han till mig, och då hade jag inga pengar. Nu säger jag inte att Gud säger detta till dig. Men han gav mig ett stort belopp och så sa han så här. Du ska skicka detta belopp till Arild Edvardsson i Norge. Det var ju inte vad jag ville höra liksom. Gud, har du missförstått mig? Ska jag skicka pengar till Arild Edvardsson? Och jag behöver ju pengar här. Men det var det tilltal jag fick. Det var sista gången i mitt liv. Jag tänkte, jag ska inte tigga om pengar mer. För då säger Gud, skicka till Arild Edvardsson. Då sa så Gud så här, kommer du inte ihåg vilken välsignelse Arild har varit för dig? Kommer du inte ihåg det? Vilken välsignelse när du började i tjänst? Och sen så berättade jag det här för Arild, för jag talade på hans konferens ett antal år. Men hur många vet vem Arild Edvardsson var? Fantastisk gudsman. Men så säger jag, det var ett stort belopp och jag hade inte det här. Nu säger jag inte att du ska göra så här. Men det fick kom så starkt. Jag vill inte säga summa, men det var för mig väldigt mycket. Jag tänkte, jag måste skrapa ihop det här på något sätt. Så jag gick och lånade. Det ska inte du göra. Gör inte det. Jag förbjuder dig. Jag bara sett det var för mig. Jag gick och lånade. Tog lite på det kortet, lite på det kortet. Och på ett par dagar fick jag ihop det här enorma beloppet. Så tänkte jag, Gud, är jag en idiot? Är jag helt... Var det djävulen som sa det här? Men det kunde ju inte djävulen säga. Skicka pengar till Arild Edvardsson i Norge. Tänkte, han har så många understödjare där. Och han klarar sig. Jag hade en massa ursäkter varför jag inte skulle skicka detta belopp till Arild Edvardsson. Det kanske du också har många tankar. Ja, men titta på alla som är här ikväll. Linda, det går ju så bra för dig. Du har lyckats i 50 år. Du kör 20-30 till. Nej, jag hade alla de där argumenten. Men på något sätt så gav mig Gud tro och nåd. Och jag samlade ihop det här. Och det märkliga var att när jag gick till banken, satte in detta, på den tiden var det lite svårare. Vet, vi skulle till norska kronor. Och, ja, så löste sig hela min situation inom några veckor. Och efter det så har jag alltid sagt så här, Gud, jag ska inte be dig om pengar mer. För det här är ditt jobb. Mitt liv är ditt, Herre. Jag tillhör dig och du är mer intresserad än vad jag är. Och så sa jag så här, Herre, du har alltid villiga och tillgängliga medarbetare. Så det här är inget... Ja. Tycker inte om uttrycket, ska du hålla ett offertal? Det är liksom att här kommer han nu, nu ska han hålla ett offertal här och riktigt
pressa fram en korrekt. Jag vill inte syssla med sånt. Det är inte det nedanför den värdighet vi har i Kristus. Att hålla något sorts rungande tal för folk, uppäggare, nu ska jag kasta pengar här på till predikanten. Utan det är inte värdigt det stora Herren har kallat oss till. Men nu talar den helige ande till alla som är villiga. Alla som säger jag är tillgänglig. Och det är på det sättet som detta arbete har finansierats och kommer att finansieras. Och ikväll så tror jag att den helige ande talar, kanske för en del, skrämmande belopp. Du vet när du, till och med när du sitter så kommer det ett belopp och tänker, nej. Mindre Gud, mindre. Men när du tar tag i det där så säger du ja, så ger Gud dig tro. Och nu har vi något som heter troslöfteslapp här. Heter det så? Får jag ta den där, bara ett exempel. Och jag känner att nu talar Herren till oss. Jag vet att Taina och jag vill vara med. Och jag inbjuder dig ikväll att säga ja, Herre, jag är tillgänglig. För mig, när jag satt där och liksom klagade, Gud, varför har du inte mött mina behov? Så fick jag svar på tal från himlen. Skicka pengar till Harald Edmarsson. Det var absolut inte vad jag ville höra. Men det var Guds väg. Därför att Gud, han är en Gud av sådd och skörd. Om du sår så ska du få skörda. Så vi bara tar några ögonblick här just nu. Och så bara är vi lite stilla. För jag känner att det kommer belopp och bara hoppar upp just nu i ditt inre. Och kanske du inte har just, folk har ju inte kontanter precis så det liksom ligger där i fickan. Utan vi har ju olika sätt att ge. Det kommer strax här både Swish och allt det där. Men vi ska bara be just nu. Jag bara tackar dig himmelske far. Att efter vår förmåga och över förmågan, och vi gör det frivilligt, Herre. Och jag tackar dig, Herre, människor som känner att jag kan inte och jag har inte. Jag tackar dig för trons ande just nu som säger, jag greppar det där. Jag tar det beloppet just nu. Tack att du talar till oss. Tack att du verkar i oss både vilja och gärning, så att din goda vilja och din skörd för våra liv kan ske. I Jesu namn vi tackar dig, Fader. Amen, amen. Jag tror nästan alla här skulle vilja vara med här. Hur många säger, jag vill ha en sån här troslapp här. Vad det heter, den här troslappen. Kanske du aldrig hela ditt liv har använt en sån här. Lyft dina händer högt nu. Överallt får jag se vad du är här nu. Så ska du använda den här lappen. Och sen finns det Swish och så vidare. Till och med Linda vinkar här. Och Gunnar vinkar också. Då vet jag att då är vi på G här. Vi har pastor Edefors. Vi var säker på att ge honom en lapp där borta här. Och alla ni. Och du, inget är för litet. Utan var med nu. Gud har gett sin syn och vision och dröm till denna kvinna som började med träskor. Visst är det underbart? Som kom någonstans uppifrån Lappland. Och här är vi och säger, vi förstår. Det är ju vi som är i visionen. Det är ju vi som ska vara med här. Så jag bara prisar Jesus för det. Hur många till vill säga, jag vill ha den här lappen. Det är det sätt som kanske funkar bäst. Jag ser folk som lyfter händerna här. Mötesvärda, hjälp mig här. Jag hjälper er. Och när jag ser en hand så tar jag den. Gud välsigne dig. Lyft din hand högt upp just nu. Var du än sitter. Hur många tror att de nästa 20 åren kan bli väldigt effektiva. Väldigt bra år. Lyft din hand någon till här borta. Jag ser att mötesvärdena jobbar fortfarande. Okej, och sen ser du Swish. Och så ser du något som heter BG, tror jag det står, eller? Vad står det där? BG, bankgiro, just bankgiro. Okej, jag kopplar här nu. Jag är inte så van vid de här uttrycken. Norge och Finland kan vara med. Och så vill jag säga till dig som tittar på någon sorts plattform. Om det är på internet. Stämmer det här, Linda, om de är på internet eller om de är på YouTube eller så har de kanal 10 också. Jag vet inte var ni än tittar. Var är kameran? Där är kameran. Så är du med just nu. Du säger som tittar där hemma att Gud gav denna kvinna en vision.
Han talade till henne. Och vi har förstått att vi måste vara med. Så ni som är där, det ska stå där på skärmen hur man gör det om man är på internet eller på något. Ja, vi har knappar där. Kortapparaterna är där nere. Det går väldigt bra att ge kontanter också. Och så har ni Swish-nummer och bankgiro där också, även till Norge och Finland. Underbart, Emma. Det är bra att du förklarar det här. Men nu gör vi det med stor glädje. Ingen känner sig manipulerad här. Jag vill aldrig manipulera någon. Vår sak är för stor. Vår Jesus är för stor. Han behöver inga sådana metoder. Utan vi ger med stor glädje. Och när offerboxen kommer så kan du göra en sån här slam dunk. Bara lägg din blankett eller vad det heter rakt in i korgen. Eller gå till terminalerna här borta. De är öppna här borta. Okej, är ni med så ska vi offra på ett härligt sätt. Och Linda, vi är tacksamma att Gud la sin hand på dig. Du är en covenant dam alltså. Du kan inte pensionera dig, för du får inte det. Nej, inte jag. Det vad Samuel sa till mig är sant för dig. Du är inte en sån där karriärperson. Nej. Det är liksom, det är borta. Det här ska vi vara tacksamma för. Det här är värdefullt. Amen. Så vi offrar jättegeneröst. Och tack i Jesu namn att du är med. Gud välsigne er allesammans. Tack Peter. Ja, och tack för din gåva. Gud kommer att välsigna dig. Nu ska vi få höra Oskar och lovsångsteamet. Några favoritlåtar hos pastor Linda. Och sen vill jag passa på att tacka dig som har kollat på Television Sverige och Kanal 10 och YouTube och Facebook ikväll. Tack för att ni har varit med. Sändningstiden går ut om några minuter och ser, men vi tackar dig för att ni har varit med. Följ oss gärna imorgon 10:30 är det pastor Gunnar och 15:00 imorgon eftermiddag är det Peter Ljunggren. Så tack ni där hemma som har varit med och tittat. YouTube-sändningen fortsätter och mötet fortsätter här inne med pastor Linda alldeles strax. Varsågod. By your
omsorg och din kärlek, om det sädeskorn också som du har lagt i våra hjärtan, som du vakar över, som du vattnar och som du älskar. Så kom helige ande, bara fortsätt att välsigna oss i Jesu namn. Halleluja. Ja, vad ska man säga en sån här kväll? Tack Jesus. Det blir bara tack Jesus. Men jag har ju sagt flera gånger under den här helgen att när det kommer såna här fantastiska ord och uppmuntran, så får de bara stanna 2 minuter eller 1 minut i mitt hjärta. Sen för jag det vidare in i era hjärtan. För utan er och er kärlek till Jesus och till den här visionen hade det inte blivit någonting. Så jag tog faktiskt med mig ikväll senapskorn. Det här är senapskorn. Och för mig blir det så otroligt viktigt att få lägga ner mitt liv i församlingen, i en behållare. Och jag visste att det som Gud hade gett till mig skulle inte kunna förverkligas i någon slags egen ministry. Det behövdes en behållare. Och jag, när jag tittade på de här senapskornen, för jag fick ju faktiskt de här från Israel, så tänkte jag, ni måste ha förstoringsglas för att se mig. Det här är jag, ett litet senapskorn. Men det finns en otrolig kraft i ett senapskorn. Och Jesus säger ju att om du har tro som ett senapskorn, så ska du kunna säga till mullbärsfikonträdet, ryck dig upp med rötterna och plantera dig i havet. Och bara för att ni ska veta nu, jag sänder kärlek till er nu, så kommer jag hälla ut dem här. Så får ni, kanske ni vill plantera något sen. Syns ju nästan inte. Vi får leta efter dem. Nu kommer det lite grann. Tack Jesus. Ett senapskorn. Det finns kraft i ett senapskorn därför att det kommer från himlen. Och jag tror att vi tillsammans är sådana här senapskorn. Så tack alla underbara syskon, alla som talade i kafeterien. Vi har haft en lång kväll nu. Men det känns så varmt i mitt hjärta, för jag har tro för att vi ska kunna göra något på framtiden. För det känns, det finns kärlek. Inte till mig så det är i första hand, men kärlek till Jesus. Att han bryr sig om människor. Att han har dragit in oss i någonting som är så vackert och så underbart. Och lagt i våra hjärtan.
hjärtan. Det är som en skatt. Och när ni sjöng den här sången, du är min skatt och min pärla, det var en av de första sånger jag fick. Eller dikter kan man säga. Och Roger Larsson älskar ju den här dikten. Så han såg till att den skulle, ska säga, tonsättas. Så jag tyckte den blev så jättefin. Och han hälsar ju också. Han ringde mig i morse och hälsade. Och jag älskar ju Roger Larsson. Det är han som kom med den här oljekrukan. Och talade profetiska ord. Att smörjelsen som fanns på den här platsen skulle ut inte bara till Sverige utan till nationerna. Jag ställer ner de här blommorna nu så får du komma sen för att Emma och krama om mig här ikväll. Va? Men jag vill tacka alla er nu som har sett oss också vid Vision Sverige. Men jag måste få ge en kort predikan, eller vad säger ni? Kort predikan. Så när jag förberedde och sökte Herren så talade han om vägen. Och då påminner han mig om en situation som jag skrev i min biografi. Därför att jag kom ifrån Lappland, eller min mamma är same. Så vi brukar ofta åka till de här jättestora sjöarna som fanns där uppe i Lappland. Och de var ju bråddjupa. Och även på sommaren så kunde det vara 8 grader. Och jag hade knappt lärt mig att simma, jag var 10 år. Jag har precis lärt mig att simma, så man simmade lite grann runt bryggan. Men längre ut i den här jättestora sjön då så fanns det en ö flera 100 meter ut. Och min pappa sa, det finns en osynlig väg till den här ön. Alltså det finns en liten bergsrygg, kanske 1 meter, som ligger under vattenytan. En hemlig väg som man kan gå på den ända till den här ön. Och annars fick man ju åka båt såklart. Men han visade mig den där vägen. Och det var en sån bergsrygg som gick upp så högt så att vattnet gick bara till knäna på mig. Så pappa visade mig den där vägen och han gick före och jag gick efter. Och så kom vi till den där ön. Men sen så när vi gick tillbaka och då såg man lite grann den där bergsryggen. När solen sken så kunde man se svagt den här bergsryggen. Och sen när jag kom dit på eftermiddagen till stugan då, så kom jag på att jag hade glömt min keps på ön. Och jag tänkte, jag hittar själv. Jag hittar dit. Och jag hittade dit. Så jag kom till den där ön och hittade min keps. Men sen när jag skulle gå tillbaka så kom jag inte på var jag skulle gå. Och det här fick en liten tjej, jag fick sån panik. Alltså jag kan än idag känna den där skräcken på insidan. Att jag kommer att drunkna. Jag kommer inte att hitta den där bergsryggen. Det var bråddjupt alltså. Bråddjupt, det var inte så att det var 1 meter först utan det var kanske 20 meter. Och jag tänkte, jag kommer att drunkna. Jag kan inte simma. Men paniken gjorde att jag kände att jag går ut i vattnet, jag simmar i land, men jag visste att det skulle aldrig gå. Och när jag gick där på stranden, liksom prövade vid vassen, det var ju inte där. Jag gick runt ön och prövade här och jag prövade där. Så hittade jag inte platsen där bergsryggen var. Nu var jag 10 år. Och då sa jag så här, Gud, om du finns, då ska jag tjäna dig om du visar vars bergsryggen är. Så sa jag, Gud, om du finns, och visa mig vad sen där bergsryggen är så jag kan komma i land. För jag kan inte stå och skrika, ingen kommer se mig. Jag har dåliga kläder, jag kan inte sova på ön. De kanske söker efter mig. Men troligtvis hade jag försökt att simma och då hade inte jag levt idag. Jag sa, Gud, om du finns, visa mig vad bergsryggen är så ska jag tjäna dig. Kanske du har sagt något sånt någon gång. Men jag fick leva upp efter de orden. Och vet att han visade mig vars den där bergsryggen var. Det är så förunderligt med Gud. Så att när jag gick där på stranden så bara kände jag hur den helige ande då visade mig vars bergsryggen var. Och jag kunde gå den där långa sträckan till land på andra sidan. Och då vill jag säga tack Jesus. Och det är det jag vill tala om ikväll, vägen. Vägen, väldigt kort ska jag tala om vägen. Och jag älskar ju gamla testamentet. Därför i gamla testamentet finns det också beskrivning och längtan. Alltså det finns en längtan. Och i alla de här beskrivningarna kan man liksom
känna av Jesus, eller hur? Man kan liksom känna hans andedräkt, hans längtan. För när han möter lärjungarna på Emmausvägen så står det att han öppnade deras sinnen. Han undervisade dem vad det stod om honom i hela gamla testamentet. Och det finns väldigt mycket om den här vägen. Längtan efter att hitta vägen. Vet du, många av oss har gått vilse. Men vi kan bara säga till Herren, visa mig vars vägen går. Vi ska se några få löften och så ska vi se att den vägen som Gud ger oss nu i nya förbundet genom Jesus Kristus måste gå via vårt hjärta. Och den vägen har öppnats ända till evigheten genom Jesu blod. Vi ska läsa någonting om vägen för att känna igen Jesus. Och det är Jesaja 35, jag läser bara några verser. Så det står så här, på den här vägen, vers kapitel 35, nu läser jag vers, jag läser bara några verser här, vers 5 då. Då ska de blindas ögon öppnas och de dövas öron ska upplåtas. Den lame ska hoppa som en hjort och den stummes tunga ska jubla. För vatten ska bryta fram i öknen, strömma på hedmarken. Den glödande sanden ska bli en sjö, den torra marken vattenrika källor där schakalerna har